Hej och välkomna till geovloggen. Idag blir det en roadtrip upp mot Dalarna. Vi kommer stanna till vid ett gammalt gruvområde för att titta lite där, loggan virtuell. Och sen så kommer vi avsluta vid den här platsen. Så fortsätt titta så får ni hänga med på dagens äventyr. Vart tog hon vägen nu då? Ja, vi sticker. Nu har vi kommit fram till Ekomuseet i Bergslagen. Nya lapphyttan här utanför Norberg. Och vi ska försöka lösa en virtuell genom att svara på 3 frågor. Vilket nummer har nya lapphyttan och Karlberg? Det numret. Det numret. Det är vi Yes. överens om. Kan du notera det nu? Ja, jag ska anteckna det du sa. Vi ska till virtuella steget 2. Här har vi nya lapphyttan. Här hänger Sveriges sedlar. 20, 100-lappen, 500, 1000 och 50-lappen. Och här finns information om de olika gruvorna som fanns i området. Här ska vi ta svar på fråga 2. Inne i entrén i genomgången finns ett antal informationsskyltar. En av dessa innehåller information om dagens gruvor och masugnar i Sverige. Vilka är inskyltade i övriga 2 masugnar i produktion förutom nya lapphyttan Norberg? Är det de där vi ska kolla på? Nej, det är den här. Den är vi nu och den, det är de 2. Ja. Jag tar bild på det så vi kommer ihåg det. Mm. Då går vi ut till 3:e steget. Det är någon som har tagit med den här ingången också i och för sig. Ja, men det kan man väl göra. Du får väl ta vilka bilder du vill och lägga upp i loggen. Men den vi ska ta på är det där huset där uppe. Ja, I Norberg finns ungefär 1000 gruvhål. Man började gräva den på 1100-talet och slutade 1981. När gruvorna var igång hade alla en sån här byggnad ovanför sig, nästan som ett lock. Byggnaden kallas för gruvlave. Här då, tar vi kort på mig. Kan du ta en kort på mig? Jag har så mycket andra grejer i händerna. Då har vi löst den här virtuella. Skitbra. Åker vi vidare på vår resa genom Dalarna. Ska du med? jag ska ta fram den. Jaha, vi ska ta en tradd här i området. Ja, men det är lika bra. Vart tar du den då? Är det den som är 200 meter bort? Ja. Ska vi gå? Jag tror att det är promenad som gäller. Det var en bom där borta så vi kunde inte ta bilen så vi fick gå. Det är väl skönt med att röra på sig med. Det är ett ganska fint område att gå i. Här kommer vi lite rester från gruvan. Lite ugnar och innanför staketet så har du gruvhål. Hur långt har vi kvar? 100 meter. Inte framme. Nej, det är 180 meter kvar. Här har vi ännu mer rester ifrån gruvsamhället. I de här husen bodde man och verkade. Nu är vi framme vid cachen. 37 meter säger de. Ja, det är lite in i skogen. Ja, jag vet inte riktigt vad vi ska tro om det här. Det var klättra där som får sig sinna kanske. Tror du det? Folk har ju klättrat över det. Ja, men det går ju inte. Men vi ska ju liksom 11 meter in Ja, i 20 skogen. meter. Bland stenarna där skulle jag vilja ha det till. Men du sa någonting om under tak. Ja, under en Att sten. sten Det är har ju väl under ett tak. stentak där inne om du tittar. Ja, det är ett sätt att se på saken. Ja. Ja, jag tror tyvärr vi måste över. Jag tror det här Cachen är placerad på nya lapphyttan. En rekonstruerad medeltida multitimmerhytta. Ja, det är den här.
Fast jag har ju liksom ute i skogen. Jag har också med i skogen. Här är den. Nu hittar den. Perfekt. Ska komma ut? Ska jag få logga den? Det var inga tändstickor här, det är lite andra lappar. Låt ligga kvar. En krita. Ska jag skriva med kritan? Ja, det kan vara svårt, men varför inte? Rösta. Och vad skriver vi för datum idag? Vi skriver ju det. Skriver dagens datum, tänker jag. Det är En bra grej. bra. Ja. Dagens datum är ju min födelsedag och jag tycker att ni ska ta och prenumerera på. Det blir skitkul. En liten present till mig. Släng in en prenumeration. Katten här då. Där blir bra. Yes. Nej, men det skulle uppskattas om ni bara klickade här nere i hörnet och börjar prenumerera på kanalen. Då blir jag superglad. Nu går vi tillbaka till bilen och åker vidare till nästa kväll. Vi har nu lämnat soliga Norberg och stannat till i Smedjebacken kommun. Här regnar det lite. Men vad gör det? Cache ska loggas ändå. Här ska det finnas ett TB-hotell. Jag ser något. Jag ser något. Ett stort skåp mitt ute i skogen. Vad spännande. Den var trög. Med böcker. Här, Björn Hellberg, han är bra. Kan man läsa en polisroman. Men det ska vi inte ha. Vi ska ha den här. Men ingen TB i. Ingen TB. Det var ett TB-hotell det här. Aha, det är Monsikod här också. För de som håller på med det. Så. Snyggt! Large cache, det är alltid roligt. Nej, men vi rullar väl vidare österut. Se, vi har lite intressanta cacher på en lista här. Vi ska försöka ta oss an. Vilken djungel! Nu har vi greppat stegen och ska ta oss an en riktig utmaning. En traditionell med terräng 4. Aj! Här har vi rester från en gammal järnvägsspår. Tror man. Jag ska titta runt lite här innan vi börjar leta efter cachen. Jäklar. Det är ett coolt ställe. Man kan liksom klättra och hoppa här lite man vill. Och här någonstans ska vi hitta en cache. Ja. Ja, det är bara att ta sig upp och börja leta. Ja. Det är ju där kanske. Eller den där. Står den rakt? Nej, tycker du det ser ut så eller? Den når inte upp. Bra kämpat. Ja, vi valde rätt betongfundament. Jag får tacka så mycket för att ni tittar på den här vloggen härifrån. Och glöm inte att prenumerera. Jag fyller ju år idag så då vill jag ju gärna att ni börjar prenumerera så ger mig en liten företagspresent. Tack ska ni ha. Och glöm inte att dela videon så hörs vi snart på nya äventyr. Hej då!